Vi tittar på lilla Elitloppets final. Här har vi de åtta som har kvalificerat sig. Nummer ett, Stjärn Rax. Nummer två, Keystone Bravo, vann sitt försök på 12,5. Nummer tre, Campo As, vann sitt försök på 13,2. Nummer fyra, Pro Crown. Nummer fem, Excellence X. Nummer sex, Försid. Nummer sju, Savas Hanover. Och nummer åtta, To The Gate. Det här loppet ingår alltså inte i V65. Kom ihåg, det här loppet ingår alltså inte i V65. Favorit är nummer två, Keystone Bravo, och Per Henriksen som står i 1,60, som visade en enorm snabbhet från start. Distans 1609 meter, första priset på 200 000 kronor och bilen släpper fältet där. Och Excellence X, nummer fem, satsar enormt för att nå fram till ledningen. Men det är nummer ett, Stjärn Rax. Emellan där är det Campo As, nummer tre, Excellence X. Tar ledningen från sitt femte spår. Det här är en position. Så galopperar Campo As. Och det betyder också att nummer tre, Keystone Bravo, tappade en par tre längder. Som fjärde häst följer sen nummer fyra, Pro Crown. Bakom den är det nummer sex, Försid. Så följer också sju, Savas Hanover. Och nummer åtta, To The Great. Campo As är borta, för dagen har tappat över 100 meter. Där, första 500 meterna som travades efter 13. Och då gick nummer ett, Stjärn Rax, ut ett spår. Och gav då nummer två, Keystone Bravo, Per Henriksen, ett guldläge i det andra paret utvändigt. Så följer sen också Savas Hanover. Och så är det First Seed som följer som sjätte häst. Och den sjunde då är nummer åtta, To The Gate. Excellence X och Thomas Urberg får bestämma, tycker jag nu. Här passar honom perfekt när det inte blir något riktigt tempo heller. Första varvet, en 14,5. Där är det hästar som ska vara goda runt en 12. Och då ger sig nummer två, Keystone Bravo, till attack i tredje spår. Försid följer med ryggen ganska lätt, tycker jag. Savas Hanover och så är det Stjärn Rax emellan. Hon får en dryg sväng. Favoriten nummer två, Keystone Bravo. Men hon går fort här ute i tredje spår. Den första maningen där. Och Försid följer bakom, Excellence X. Där rycker Thomas Urberg ur de här öronpropparna och rycker. Försöker skaka av sig dem. Keystone Bravo bryter ut flera spår. Pro Crown försöker hitta lucka, gör inte. Excellence X har greppet, Excellence X kommer att vinna. Gör det, nummer fem, Excellence X. Och Thomas Urberg vinner lilla Elitloppet. Gör det efter en mycket, mycket bra avslutning. Ett lopp som jag rörde sig runt en 12,5 som segertid. Det blev svensk seger i lilla Elitloppet genom Excellence X och Thomas Urberg, som vinner på 1,12,7.